Det har blott gått en vecka och vi är tillbaka. Avsnitt 83, L'Amour podcast. Och det här är inte vilket avsnitt som helst. Det är en figurant, vi har nämnt ditt namn före. Figuranten, Hedlund. Har man varit ute på Gävles nattliv någon gång under 2010-talet, så har man med största sannolikhet dansat till när du har DJat. Stort, varmt välkommen Johan Hedlund. God afton, god afton. Hur är det idag? Det är under kontroll, ja. Spännande tider. Du bor inte här längre, är det så? Jag bor i Örebro. Ja. Ja, ja. Och då har du tagit hit till gamla liksom stomping grounds. Ja. Och vad ska vi göra idag då? Ja, vi ska väl höra lite hur Johan, när du tänker, när du DJ-gör, för DJ-gör gör och har precis gjort massvis. Mm. Även få lite smakprov musiken som ni gör. Jajamän. Och vi ska väl också reda ut och pegga upp lite för kommande klubb. Wu Social Club, premiär på lördag, visst är det så? Jajamensan, jag är glad att du lyckades uttala namnet rätt. Ja. Wu Social Club. Ja. Ja, Wu var jag inne på. Wu. Är det Wu eller Wu? Wu, det räcker med Wu. Man behöver inte säga Social Club, men det räcker med Wu. Men jag är ju den som läser hela, inom parentes, original remix. Ja. Social Club, det epitetet gillar man ju. Då vet man att det här är inte någon socialt, utan det är socialt. Social club. Mm. Men när började du DJa? Oj, jag tror jag är inne på mitt 11:e år nu som spelar. Men jag har varit intresserad sen jag bodde på Vretasvägen i Valbo. Hittade jag brorsans gamla DJ-mixer i något förråd bakom toaletten. Jag träffade din bror igår om en händelse. Jaså? Ja, inte musikrelaterat, utan han var en kollega som var in business. Och då sa jag att jag skulle träffa dig idag. Då blev han glad. Vet han efter sina spelare, eller? Ja. Vet du, vad har någon spelare försvunnit? Ja, alltså. Ja, så är det. Jaha, du tog dem. Men du var ganska ung när du började, va? Jag började på Heartbreak när jag var 17 eller 16. För det är så jag kommer ihåg dig. Du har alltid varit en... Som sagt, 2010-talet har det varit omöjligt att missa dig bakom spelarna. Exakt, jag har nog varit på de flesta ställen. Ja. Kul att du är här. Nu ska vi lyssna på lite musik. Redig startlåt, en klassiker, deluxe house-klassiker, lite fräschare remix. Men vi sa ändå att remixen var från 2010. Jag hörde den här låten första gången. Det var den första låt jag hörde på Ibiza när jag var där. Det var därför jag valde den här. Och det låten är ju Disco Revenge med Just Ava, din låt. Men det är, när var du på Ibiza första gången? 2010 var jag där. Och då klev jag in på Pasha och så hörde jag den här och då... Det var redan klart.
då var det bäddat klart. Känns ju väldigt pascha den här låten. Alltså den har aldrig slutat snurra där egentligen. Nej. Det har bara kommit olika remixer. Ja, hur många gånger har du varit på Ibiza? Jag har faktiskt bara varit där en gång. Mm. Och det är ju någonting helt jättespeciellt där. Är det verkligen. Är det någonting du rekommenderar? Definitivt. Nu har ju alltså Ibiza har ju förändrats lite grann. Det har blivit som ett Las Vegas liksom, men då jag tror att man kan hitta guldkorn där fortfarande. Ja, det är ju hela, vad ska jag säga, alla stora DJs samlas ju där liksom varje år, så att det är ju, det är klart man borde åka dit. Ja. Jag har tänkt åka dit. Jag har aldrig varit där, ska jag säga. Nej, det är Victor har inte heller varit där. Nej, det har inte blivit så. Du har ju sagt att du den gången du får gig där, då åker du. Ja, precis. Det, det är liksom, så har jag också sagt nu faktiskt. Att ett sätt att avsäga sig och åka på en partyresa. Sådär. Men man kan ju åka ner och ta ett eget gig. Hotellgig eller något. Ja, exakt. På rummet. Rum 314. Ja, som att ta med sig en blåtandspeaker bara. Och så sitter man med någon form av iOS-app. Mm. Definitivt. Men hur den Ibiza-resan, hur påverkade dig? Eller hur din kommande DJ-karriär? Hur mycket satt Ibiza? Alltså det var ju precis när Swedish House Mafia började liksom poppa 2010 och då, ja men du vet, Ingrosso släppte Carling med Alesso, så det var dem jag skulle ner och se, för det är ju mina hjältar liksom. Men alltså den, jag fick verkligen upp ögonen för housen då, för jag känner att här på hemmaplan så var det mycket hiphop R&B. Det är fortfarande mycket hiphop R&B, och där var det verkligen en upplevelse att se housen i sitt rätta element med klubb, med ljudet och ljuset. Det går ju liksom, där är ju ljudanläggningar för miljoner. Så att ja, definitivt en milstolpe att få uppleva det. Snabbt liksom bara så här, topp 3 top of mind SOM grejer då. Liksom om du behöver inte vara SOM släpp, men liksom related. Watch the Sunrise. Leave the World Behind. Och oj, det är så, de har ju så många bra. Men kanske Greyhound också. Mm. Viktor då? Ja, Greyhound av många olika anledningar. Och ja, men sätta mig åtta sådär med komma ihåg titlar. Nej, jag får återkomma. Och jag kan säga, det är Wood of Love, Steve Angello remix på Lee Cabrera. Ja. Och så vad heter det? Open Your Heart med Axwell och Dirty South. Och sen Leave the World Behind. Jag har faktiskt en till nu kommer på. Slammin med när Axwell remixen på den Erik Fryds låt. Ja. Riktigt fet. Ja, men det, Feel the Vibe är också bra. Ja, men ja, man fick ta valfri från de tre. Ja, det har det vill jag måla upp här. Det är att det är ju tre stycken DJs som sitter runt här, här idag. Liksom. Mm. Ja, men då Axwell. Gigi D'Agostini låten, fast originalet. Eller in hans, My Mind. In My Mind, exactly. Fast i den tidiga Axwell-remixen. Mm. Vilken var nu den artisten hette? Oj, det har jag också glömt bort nu. Ivan Go tror jag är som gjort den. Ja, det är något bekant. Ja, den är sjukt. Du var inne och rörde det, att det alltid varit mycket hiphop och R&B. Hur liksom lägger du upp, eller hur har du jobbat över tid och ändå liksom hållit din stil? För att popmusik är ju, det är ju alltid liksom en vågrörelse. Mm. Och du har alltid spelat för er nytillkomna lyssnare och lyssnare som inte är baserade i Gävle. Så Johan, du har alltid spelat main, du är ju såhär main floor exakt. DJ. Ja, precis. Hur bibehåller du, vad ska jag säga, sparken i din musikkärlek liksom över tid? Ja, alltså, bara för att en låt blir gammal, liksom, jag har den på, har spelat den länge, jag behöver liksom inte, den blir inte dålig för det, utan jag älskar den där låten ändå. Men det är ju liksom, jag har alltid försökt att gjort det bästa av det jag har istället för att fixa ny musik. Mm. Jag menar, låtar som jag har spelat, eller som jag spelade till exempel förra helgen, det är fortfarande Be Faithful med Fatman Scoop liksom. Och det är Usher med Yeah. Sen försöker jag, alltså, jag har aldrig varit en sån som har gått i fronten med ny musik. Det har jag aldrig gjort. För att jag tycker inte att, alltså bara för att som sagt en låt blir gammal så behöver den inte, den försvinner inte för mig då. Utan jag fortsätter inkludera den i mina set hela tiden. Men hur sitter du och kollar, för att du får liksom promo-mail och
liksom topplistorna, veckans nya releaser? Sitter du liksom stenhårt och kollar vad som kommer nytt? Nej, nej, jag gör faktiskt inte det. Alltså nej, jag gör inte det. Jag försöker, som sagt, hela tiden göra det bästa av det jag har. Istället för att hela tiden trycka in nya MP3-er. Jag har ju vänner som sitter och, du vet, YouTube-rippar och SoundCloud-rippar låtar som inte har kommit ut än. Men jag tänker, har den inte kommit ut än, där är för att någon, alltså det är en producent bakom den. Och har den inte släppt den, den kanske inte är klar, det kanske kommer en ny version. Så jag liksom, nej, jag är inte den som har gått, nej, men sen först. Nej, men det kan väl också, jag tror att det där är tvåvägskäl lite som DJ. Att antingen är man den som hela tiden bara letar nytt och lägger någon liksom stolthet och skriva liksom hashtag first på, ja, du vet, i ett kommentarsfält, ja. Eller så försöker man liksom göra någonting som du säger med det man har, man lär sig sitt värv, ja. Du kan dina låtar istället för att det bara är Nextopia hela tiden. Och så lika så är det ju väldigt viktigt för mig att ha allting sorterat och i ordning liksom i data. Jag blir tokig om du, som när man till exempel brände skivor. Det var ju kaos när man började, vet, bränna skivor med två låtar på, då försvann den liksom. Så jag har lika i datorn att jag liksom, jag sitter inte och lägger in en låt bara för att ha släppt en ny låt, utan jag lägger in när jag har 10-20 stycken liksom. Använder du Rekordbox när du kör? Jajamensan, ja. Men jag är intresserad, hur sorterar det där? Alla DJs har ju sin egen sortering. Snabb redogörelse. Jag har allting i genres och i månader. Så att det är så. I mapp, genre och mappar och, ja, precis, liksom. Genres har jag. Det går ju att smarta mappar i Rekordbox, vilket innebär att den sorterar efter den tagg du ger den. Så skriver du hiphop R&B, ja, men då landar den automatiskt i hiphop R&B-mappen. Ja. Och jag lägger alltid in låtarna i månader och så ändrar jag taggen där. Då vet jag att den hamnar i hiphop R&B också. Smart. Det gör inte jag. Hur gör du, Victor? Jag fortsatt ifrån när jag brände skivor, så har jag fortsatt fast göra playlist. Vi har den dumma genren elektroklubb. Ja, just det. Den är klassisk. Den finns så, väl också skriven här på en Dymo-etikett på vinyl. Ja, men det var liksom, det var liksom elektro och klubbmusik. Så det blev liksom elektroklubb, vad nu det är. Och det är egentligen allt som inte är launch. Han är elektroklubb. Okay. Och det är liksom fortsatt månadsvis. Och sen är launch och sen är det, ja, IDM och så är det ambient månadsvis. Vad en rasslig röst idag. Ja, det är, jag kanske var... Ja, vi ber om ursäkt. Alltså, ni som lyssnar väldigt ofta och känner, ni som är van med Viktors lena stämma, brukar somna in till den, kanske sitter på ett tåg och pendlar och tänker, den där farbror när han pratar här med det som, vad ska jag säga, violiner och daggkåpor i mina öron. Ja, det är liksom, nu blir det lurade på konfekten, för nu låter han som ett riktigt gammalt sandpapper, liksom 40, vad säger man? 40s papper. Det är grovt det, eller hur? Jo, desto högre siffra, desto lenare sandpapper. Ja, musiken ska vara groovy, inte rösten. Ja, så är det. Nej, men, och jag, om vi hoppar tillbaka till det, jag har ju väldigt dåligt att sortera, men jag är lite av en brainman, så att säga. Så att jag kommer ihåg, vad heter det? Men det är bara datum och plats. Mm. Så att det heter liksom, ja, vad kan det heta? Det kan heta Noun den 30 oktober kan det heta. Så vet jag, just det, då spelar jag det ungefär. Mm. Men det är väl för att jag spelar inte så ofta som du gör. Jag spelar på olika ställen liksom. Och det som är viktigt för mig är att sortera efter, alltså det är ju mitt redskap, det är ett verktyg. Jag kanske inte hade sorterat lika om jag hade sorterat för att lyssna. Men nu ska jag spela och jag måste hitta allting. Ja. För sen jag mixar väl snabbare på en klubb. Exakt, vad jag tänkte säga. Jag tänkte komma till det, att jag spelar väldigt snabbt. Mm. Kanske för snabbt enligt många. Och då, det är viktigt att veta var grejerna sitter någonstans. Mm. Men det jag tänkte på just, men för att du gör ganska mycket edits själv också. Ja, jag har gjort en del. Nu har det blivit lite mindre, men jag har gjort en del. Och det är just för att jag vill, alltså då kan jag förbereda rutiner liksom. Mm. Med mina egna edits, när jag vet, alltså jag kan klippa in så att refrängen hamnar först liksom. Då, istället för att behöva krångla med hotcues och grejer. Ja. Mm. Men om du vet vad som funkar, är bättre att göra en edit. Exakt. Och det för oss in på producentambitionen, för du gör ju också musik. Det stämmer. Ska vi lyssna på en låt? Den kom i mitten av sommaren, va? Eller början? Ja, precis. I juli kom den. Slutet på juli. Ja. You Got Me. Lyssna. Yes. I know that there's something so special about you and me, babe.
You got me feeling fine. So just say the words, 'cause you know what it means to me, babe. When you got me feeling right. Something so special about you and me, babe. You got me feeling fine. So just say the words, 'cause you know what it means to me, babe. When you got me feeling right. I know that there's something so special about you and me, babe. You got me feeling fine. So just say the words, 'cause you know what it means to me, babe. Something so special about you and me, babe. You got me feeling fine. So just say the words, 'cause you know what it means to me, babe. When you got me feeling right. You got me med Giovanni. Jajamensan. Giovanni. Och som vanligt så finns det en Spotify-lista som heter L'Amour Podcast Track. Så där kan man, den kan man följa. Så lägger vi till allting som vi spelar här i podden. Okay. Det, jag måste ju fundera lite namnet. Är det en... Giovanni, förut hette du Il Giovanni. Nu är det bara Giovanni. Vad är det för story bakom det? Eller heter du det på riktigt? Nej, Il Giovanni kom ju från... första början från min storebror Daniel, som vi redan har pratat om. Och han sa, du borde heta Il Giovanni, för att han hade hört någon DJ som hette Il Stefano på Ängeltofta. Och då tänkte jag, ja men okej, vi kör Il Giovanni då. Sen märkte jag, det här var inte så länge sedan, kanske ett år sedan nu, att folk inte kunde stava till mitt namn överhuvudtaget. Jag har blivit, på flyers har det stått Il Giovannini, ja, du vet, jättekonstigt. Och folk visste inte heller hur de skulle uttala Il. Är det IL Giovanni eller IL, ja, du vet. Ja, ja. Så nu är det bara Giovanni. Ja. Och så enkelt. Skriver någon det med 2L och så tror de att det kommer en rappare. Liksom. Ja, exakt. Ja, precis. Men det är en liten flört till kanske 80-tals Italo-disco-producenter då? Nej. Så känner jag det här namnet. Ja, så riktigt så är det inte. Ja. Riktigt så är det inte. Men du har också stavat det med 4 bokstäver, förkortning, eller G. Ja, exakt. Jag har ju varit inne på massa olika spår. Men det är ju så. Ibland så får jag för mig att nej, så här ska det inte vara. Och så ändrar jag mig. Och så, ja. Men det finns ju en koppling. Giovanni och Johan, det är väl ungefär samma namn? Eller? Jag tror det. Jag är inte helt säker. Många säger olika. Ja. Ja, så är det. Men man skulle kunna tro det. Det är ju en kvalificerad gissning att om man heter Johan på svenska och åker till Italien. Ja. Då säger man, hello, my name is Giovanni. Mm. Ja. Ja. Vilket fall, snygg låt. Vem är det som sjunger på låten? Det vet inte jag, för att jag hittade den där kapellan på en sida som heter Splice, där man som producent kan ladda ner ljud liksom och använder dem helt copyright free. Så jag vet inte vem det är som sjunger. Den är väldigt nedpitchad, den är inte så där i vanliga filen, utan den är väldigt nedpitchad och processad. Det är bra att vi kom in till, för vi har nämnt Splice i förbifarten. Det känns ju också som Splice verkligen har fått fotfäste kanske senaste året. Exakt. Tycker jag. Och vi har inte haft någon gäst här som har varit
van Splice-användare sen dess. Och då liksom, ska vi ta en liten backstory på Splice innan vi kommer tillbaka till din produktion? Vad vill du veta? Ja, men jag vill veta för våra lyssnare också som är kanske inne på att producera musik. För nu blir det mycket info. Men jag säger redan nu, vi kommer säga det igen under programmets gång. Men vi har, nästa avsnitt blir en öppen, då ska vi ta en mailbox-special. Så vi ska bara spela inskickad låta. Okay. Från egen osläppta grejer. Mm. Och då tänkte jag så här, om man är inne på att börja med elektronisk musik, är Splice då en bra liksom start att komma igång? Definitivt. Alltså Splice är ju en plattform där det finns ljud, du har blogginlägg, du har videos. Alltså det är den bästa platsen skulle jag vilja säga för att börja. Och man prenumererar på det. Så att du betalar inte per ljud utan du betalar en summa varje månad. Som ett bredband, en fast månadskostnad. Precis så. Men får du använda hur mycket som helst? Eller finns det några limits? Du betalar ju för credits, men ofta om du gör det, om du tänker till när du laddar ner ljud, då kommer du aldrig ta slut med credits. Men kan du också ladda upp ljud? Eller liksom sång? Jag tror det i alla fall. Eller är det vissa producenter som sitter och producerar för som gör ljuden? Ja, det är ju lika som, alltså det är ju, jag vet inte vad man ska kalla det, man kan inte kalla det skivbolag, men det är ju liksom labels som... Det är väl nutida, liksom i digitaliseringens omni-värld vi ändå är, så är ju det där studiomusiker. Det är ju liksom nutidens studiomusiker liksom. Mm, precis så. Bra. Fast det är en plattform. Då ska jag kolla in där. Man behöver en otroligt fin sång till sin fina låt. Ja, och liksom, alltså det där förändrade allt för mig där, när jag hittade på den här sidan. När började du producera musik då? Grejen är att jag var intresserad av det väldigt, väldigt länge. Men jag har aldrig liksom kommit igång med det. Men jag kanske har hållit på i 7-8 år nu. Mm. Vad kör du för DAV, för plattform? Ableton Live. Ableton Live. Mm. Tack Keim och Hebe för att du lärde mig det. Ja, jag tror... Nu kommer Kay bli kanske arg på mig. Men jag skulle säga att det är jag som är orsaken till att Kay körde live. Så då är det jag har att tacka alltså. Ja, nu ska jag inte ta på mig. Men Kay körde Cubase när jag träffade Kay. Och jag körde Fruit Loops från början. Sen träffade jag ofta nämnd Pistol Pete och Erik Cadillac i Falun. Okay. Och de körde live. Live 4 tror jag. Mm. Och så sa de, det här ska du köra. Du kan inte köra FL Studio eller? Nej. Om du inte vill vara, alltså det är No Offense Bass Hunter liksom. Men det var... Avicii. Ja. Men så då började jag köra live. Mm. Kay vill man höra ny musik av. Verkligen. Ja. Jag såg att han hade fått nytt jobb på Schiphol. Ja, just det. Holländska flygplatsen. Mm. Men vi hoppas vi får höra mer. Han var ju en superduktig producent. Mm. Framförallt techno, men även Electro House innan också. Han var väl uppe och klättra på Beatport-listorna där med någon Inkfish. Ja, det var han, ja, precis. Nej, men Ableton alltså, och det tycker du, det är det du gillar, du kör liksom. Det är det jag satt mig in i. Ja. Jag provade faktiskt FL från första början, men jag förstod absolut ingenting. Så att jag körde Fast Tracker 2. Nu, ni som har lyssnat länge kommer tycka så här, Captain Obvious slutar representera dig själv, men... Fast Tracker 2, Charlotte Conny Svensson. Det var ju Thunderdome-tiden. Mm. Fruity Loops här. Mm. Mm. Men huvudsaken man får nog gjort, det är inte så. Sen spelar väl ingen roll egentligen vad det är för program. Alltså folk håller på att prata om liksom ljudkvalitet och sådär. Men jag hör då ingen skillnad. På till exempel, ja, vi tar Avicii då, som satt med Ableton. Ja, precis, FL. Och så Swedish House Mafia som sitter i Logic. Mm. Jag hör ingen skillnad på... Alltså jag kan inte säga att den här låten är gjord i en viss mjukvara. Jag kan tycka att jag kan höra vissa syntar i Logic, kan jag utskilja. Det finns en väldigt liksom hifi koefficient i Logic som jag tycker man inte kan höra FL och Ableton. Nej, kanske. Jag brukar höra när det är Reason, den brukar jag höra. Ja, Reason är ju lätt att höra. Något med trummorna där. Men jag kan säga det är som Bass Hunter gjorde också sin hit på FL Studio. Och då har vi hört, det finns väl på YouTube, man kan höra originalversionen och sen den mastrade. Ja. Så de olika plattformarna är nog lite olika hur mycket mastrarna får jobba i slutändan också. Precis, ja, kanske. Men kör du mycket, men då kör du live och kör du mycket samplingsbaserad eller har du mycket plugins? Jag har mycket plugins, men det är ju Massive, det är Silent, Serum. Ja, det är väl de tre jag kör egentligen i syntväg. Ja.
Vilken är det som du, om du skulle rekommendera en VST eller en plugin? Serum. Ja, de säger det. Ja, det alla många. Säger ja. Det. Man kanske det ska, vi ska, kan man hyra den på... På Splice, ja. Ja. Jajamensan. Det är också det är så modernt nu. Mm. Jag kör ju bara gamla Computer Music-DVD här, som jag digitaliserar med samplingar. Exakt. Ja, det gör jag jättemycket. Mm. Men jag har enormt mycket samplingar på hårddiskar. Så jackar jag in den hårddisken som jag har, så jag har en jävla konga. Mm. Lägger jag högt Q-värde så att det låter konstigt och sen går jag vidare. Nu ska... No more dating DJs, MCs, producers, hip-hop critics, radio hosts, etc. Wanted, a girl to date a DJ. Must have strong arms for heavy lifting, includes crates and my ego. Looks not important to me. You will never look as good as the girls on my bootlegs, white labels and CD covers. Please try not to look uglier than any of my DJ buddies' girlfriends. I really hate that. Don't touch my equipment. I like music, long walks on any street that sells used records. Music, being a hater. Music, and I do like music. Must be able to watch several hours of DMC World Championship video footage. P.S. If you've never heard of DJ Rectangle, please do not apply. I'm done with dating rappers, MCs, DJs. I'm looking for a real nice Rogers Cable guy who thinks the technique is a way to make love to me. I was in love with your potential. I thought your hands were speaking to me. Remember when we met and you were on that Jungle Brothers Back to Africa trip? You got me to throw away my rope chain. Even took the chemicals out my hair. You said you were my man, and we would be a strong black unit for change. But your mama's basement was too small to house the revolution. Grown man, but why move out and get a job? You said you were about to make some cheddar off all this rapping and producing. Wait till you play me the new shh. You said the sexiest thing about me, besides my fat, was the way I made you think. And me and my fat was tickled pink. But now it seems like my cords are the only thing you tickle. I'm tired of eating invisible scratch pickles. I stopped buying your mixtapes the day you said girls can't DJ cause their inner ear is smaller and it throws off the mixes. Fuck a guest list. After 3 years, I'm more than just a guest. But I guess you just ain't know. I stopped analyzing your lyrics when you stopped listening to my radio show. And don't ever get it twist. I'm telling you, the worst groupies have every guy I know can tell a story about a hoe and some rap star. I ain't hating, it's the truth, dog. I witnessed it, I swear. Now you're a man, at least for the groupie she's about to give sex. You already passed your tape to the rapper, he's about to beat the face now. Why are you still there? And these groupie hoes with their 5-minute hugs. I don't watch no face, but these girls take pleasure in provoking me. Vi sitter och diskuterar vad det är för genre vi kan lägga den här under. Vad säger vi? Deep house, R&B, downtempo. Ja, någonstans där behöver vi kunna placera den. Bra låt i alla fall. Otroligt bra. Vad lyssnar vi på? Det där var Nick Holder med No More Dating DJs. No More Dating DJs. En låt jag blev introducerad för av Christian Stjernström faktiskt. Shout out. Precis, mycket name dropping. Och ja, då fastnade jag för den här. Och det var 2000, ja det var ju då när jag började på Heartbreak och Slick City. Så att 2008 då kanske. Fick du den på CD? Nej, jag hörde den bara. Ja. Och sen glömde jag bort den. Och sen så hittade jag den igen här för kanske ja, några år sedan. Och sen har den hamnat på min lilla lounge-lista jag har hemma. Aha, det är ingenting du spelar ute? Väldigt tidigt i så fall. Mm. Det jag undrar, nu sitter jag här, jag sitter ju med facit framför mig någonstans och läser, men det är inte, vokalisten är inte creddad och jag ska leta på det, för jag tror att det är hon Gemini som även sjunger på Jesus Was a B-boy med TJ Kong och nu Dos Santos, om ni har hört den. Låt så. Inte hört. Eller så är den nedladdad på Splice.
Tror du det? Nej, jag tror att den är äldre. Det Christian har ju också en tendens som att göra så där att han liksom petar in små, han liksom planterar små frön i museet. Han är duktig så där. Mm. Har vi, ja, ni som är vana lyssnare vet att han brukar vara här ibland och spela liksom ett axplock av nu och då. Mm. Oftast är det väldigt fina låtar. Ja, han är lite som en, vad heter det, en croupier. Han sitter och han sitter med kortleken och blandar ut lite. Mm. Man lite vet att det finns 4S där, det är de man vill ha. Och så kan man få en joker ibland, så att säga. Och då vet man inte vad det är för typ av spel vi spelar. Så då vet man inte riktigt vad den där jokern betyder. Men den kan betyda olika saker vid olika tillfällen. Och det är det som är så fint med musik. Just att kunna blanda upp det. Hur känner du inför liksom, du är väl ganska liksom mixa genres? Ja, hit och dit. Ja. Det är, i mina sets är jag precis överallt. Jag vet inte om det är bra eller dåligt, men det är väl bra för en blandad crowd, antar jag. Jo, det är det. Men sen finns det vissa som tycker att det kanske inte är så bra. Men när du producerar då, har du ett eget sound? Blir det ofta ett och samma sound? Eller proddar du R&B och sånt där också, eller? Nej, jag tycker att You Got Me är väl den musiken jag vill göra. Alltså så här lite deep house-aktigt, någonstans mitt emellan liksom. Mm. Alltid melodiskt, skulle jag väl säga. Mm. Men det är väl den här vad ska man kalla det, typ en modern, ganska krispig liksom musikalisk deep house. Exakt. Ja, skulle jag säga. Har Beatport genre om deep och, den heter deep house, och sen finns det tech house, och så finns det, vad heter det, finns en ny melodic techno. Det är melodic techno, ja. Är det mer tyska? Det är ju Afterlife, alltså Me and You, vad heter de då? Patrice Baumel, här är melodic techno. Jag har faktiskt inte kikat in i den här. Ja, alla genrer. Nej, men det är ju, man ska hitta rätt. Man letar. Men du sa ju tidigare att du mixade ganska snabbt. Ja. Hur snabbt? Är det 1,5 eller 2 minuter per låt? Eller hur? Har du någon snitttid? Ja, någonstans mellan 1,5 och 2 minuter även normalt, men ibland så är det liksom 15 sekunder. Ja, men då använder du väl en låt mer som en, vad ska jag säga, en tool mer. Alltså, exakt, eller liksom, det blir ju som en brygga kanske över en annan genre eller något liknande. Eller om jag vill använda något ord kanske. Mm. Kör du backspins? Massor av backspins. Yes. Bra, vi spår ju en, vad ska jag säga, en comeback för backspins. Alltså en ytterligare popularisering av backspins. Mm, mm. Jag har ju ett backspin-tips om man spelar på CDJs. Alltså, och det är ju att göra en jättekort loop. Aj. Alltså jättekort så här, du-dunk. Och sen köra backspin. Brukar det lätta på hård, light, hard? Oh ja, den är alltid på lättaste. Så ibland så sopar man ju så att den aldrig tar slut igen. Snyggt. Men är det att du mixar så snabbt, är det för att du gillar liksom, gillar att mixa skivor och köra snabbt? Eller är det för att du känner att koncentrationen på dansgolvet inte håller så länge med varje låt? Nej, precis. Det är nog det sistnämnda där, att jag tycker att det får inte gå för lång tid innan man byter låt. För det ska hela tiden vara intressant. Alltså, jag brukar också tänka så, nu sällan jag kör på sådana kommersiella golv, men att även om det är en låt som de inte gillar, så ska de knappt hinna reagera, för det kommer en ny låt. Nej, precis. Och gillar de det, ja, men då gillar de troligtvis nästa låt också. Ja, behöver aldrig fundera, vad är det här? Utan de bara med i liksom hysterin, glädje. Ibland när man ser att man har tabbat sig rent låtvalsmässigt, då kan jag faktiskt sänka, alltså då, det kanske låter konstigt, men då mixar jag inte ut lika snabbt. För att om energin dör, och om du får panik, säger vi, då märker de att du kanske inte litar på dig själv. Utan säg att jag tänkte spela en låt i 2 minuter. Jag kan inte, bara för att jag märker att energin dör, så kan jag inte byta låt efter 30 sekunder. För att publiken måste kunna lita på dig. Liksom, att du inte stressar fram någonting. Lufta ut lite, som David brukar säga. Ja, men jag tror att det är bra faktiskt att inte stressa i sådana lägen. Nej, precis. För då, det är bättre att bara andas och sen börja om. Mm. För att det blir så tydligt också, den osäkerheten är lätt att den transformeras ut på golvet, tror jag. Exakt, och då kan du tappa dem. Ja, och sen är det också bra att man medvetet låter dem hållas. Alltså, du kommer ju få en mer effekt av det när du väl lyfter upp det. Istället för att bara säga, oj, nu blev det fel, och så gör vi det liksom. Precis, och alltså, i början på kvällarna brukar jag alltid spela relativt länge låtarna. För att man vill inte stressa folk när de kommer. Men sen när man börjar närma sig stängning, då går det undan liksom.
Jo, men då blir det väl tätare mellan hitsen också, antar jag. Exakt. Mm. Apropå hits, så ska Victor spela en skiva. Eller det som en vattendelare. Ja, det här kan vissa, det här är någonting man skulle kunna lufta ut dansgolv med. Okej. Okay. Ja. Spännande. Nu är han på väg. Redan i förra avsnittet så flaggade jag upp att de smala skivorna börjar ta slut. Och den här är ju inte, jag kan ju säga, ni får gissa vad det är, men det här är ju, det är inte smalt alls, det är bara dåligt. Ja, jag vet inte om du är bekant med det här segmentet? Nej, inte. Victor har ju alltså, det är ju ett fast segment. Victor tar fram någonting i skivsamlingen som skulle kategoriseras som smalare, och sen så ska jag och gästen gissa lite vad inspelningen är och även ge ett betyg 1-5. Och jag vet inte alls vad det är. Det kan vara liksom ett rymd skepp som ska en uppmickad liksom rymdfärd tidig. Så att det är bara en rymdraket som låter. Nej, jag kan. Men det här är en vanlig ljudeffektsskiva. Men det, någonting med ljudeffekter brukar ju vara att då hör man ju vad det är för ljudeffekt. Ja. Men det är ju så värdelös, för det här ska vara en skogsbrand. Du menar att det är någon som har mickat upp en skogsbrand? Ja. Det är på A-sidan är det diverse pistolskott som jag tänkte köra först, men de är också riktigt värdelösa. Det är 10-15 pistolskott som låter likadant. Det är alltså, ja, jag ska, den är väldigt fin. Omslaget är ju, vad ska jag säga, mycket mer färgstarkt än själva inspelningen. Vi har Thunderstorm, vi har Bells, vi har Dog Sparking, Sea Effect, Spaceships, Ghosts, Air Raid, Aeroplanes, Birds, Ships, Demolition, Car Effects, Trains och Horses. Sista där, vet du. Mm. Bland annat Fire. EMI är det som har släppt det. Heavy Roar with Slight Crackles. Och du är säker att du inte spelar upp Spaceships, för den är ju med också. Nej, det hur låter den då? B2. Som en skogsbrand. Nej, men grejen, den är ju inte ens med på den här skivan. Nej. Utan den har gjort liksom en axplock. De här ljudeffekterna skulle man kunna ha på en skiva, men det får man inte. Vi får pistolskott och en. Precis, så att det är som man brasa. Köper Paradiso med Bailando, och så ligger, vad heter det? Macarena på den. Ja, precis. Mm. Ja. Det är helt omöjligt. Ganska lo-fi ändå. Väldigt, ja. Väldigt. Det är inte så att man sitter och skulle ljudlägga sin lilla film Super 8 på 70-talet och känner att man behövde en eld ljudeffekt. Jag skulle säga att det är 3+ ändå. Det tar det sen förra avsnittet, för den var så given. Den här var kul på grund av att det är fel effekt till fel titel. Det tycker jag höjer ett snäpp. Ja, men det är ju, vad skulle det vara? Är det är ett spaceship i min. Det är inte en skogsbrand. Det knäpper alldeles för lite. Man skulle overdubba en sån här brasa. Då hade jag köpt det. Vad säger du? 1-5? 2 säger jag. Och då är det enbart att det är faktiskt en skogsbrand som ger de 2 poängen. Ja. Otäckt också. Men ibland är det blir mer och mer vanligt med den globala uppvärmningen just. Så att, det är bra. Nu presenterar vi, Dava presenterar förmodligen en classic. Jag är inne i en liten drum and bass-period. Ska spela en låt nu, tänkte jag. Dystopiska stråkar. Det lät nästan som himla många fina program. Introt i början. Thank you.
höra en liten snutt av någon form av breakbeat, så här crossover progressiv med en fin vokal. Vad har ni för känsla på det här liksom? Ja, vackert tycker jag. Ja, jag gillar den också. Jag tycker den var väldigt musikalisk och den är inte tråkig. Jag trodde att när du sa drum and bass så tänkte jag, åh nej, tänkte jag. Men nej, men det här kanske inte riktigt är drum and bass. Det kanske är breakbeat egentligen, eller? Ja, det kanske är. Ja, det går för sakta för att vara drum and bass. Det är nog breakbeat. Men den har ju den estetiken i själva trummorna och padsen. Jag gillar padsen väldigt mycket. Ja, ja, väldigt fina pads. Men är det något gammalt? Gammalt, 2004. Dark Globe och Amanda Ghost, som är lite raspig precis som du, Victor. Vad heter det? Och låten heter Break My World. Vill man höra den i full version så är det som sagt Spotify-lista. Men den här är ju lite utav ett... ja, jag vet. Vad säger du, Victor, som brukar rata de här? Ja, den här höll hög kvalitet. Den här har jag aldrig hört för. Och det är ju... Det är lite det som är tanken. Ibland får jag ju höra att vad kommer du dragandes med? Det här har vi hört 100 gånger, eller det här var ju helt värdelöst. Och varför spelar du det här en gång till? Så här har jag ändå träffat lite rätt. Ja, det är fantastiskt. Det är också, jag kanske inte har varit inne i de här regionerna leta genremässigt. Så det här kanske var en topp 10. Det är ju inte Region Gävleborg det här, eller Region UK. Eller? David blir alltså superglad när det lyser upp. Jo, men det gillar vi. Nordic... Nej, UK. Ja, Nordic till UK. Ja. Och sen tillbaka sen. Mm. Nej, men här får du faktiskt 4,6. Bra. Skönt. Då höjer man snittskåren. In i hösten med den, snittskåren. Skönt att gå in i september med en högre snittskår. Det har jag längtat efter länge. Mm. Skönt det. Bra att du gillar också, tycker jag. Får vi höra kanske ute på någon bar. Ja, det är bar. Det här, du som är main floor, det här är ju inte main floor. Det här. Nej, den här skulle nog inte gå hem riktigt på de ställen jag spelar på. En bar, jag vet inte om den passar på en bar. Vad passar den här i huvud taget? Badhus. Badhus? Löprunda, säger jag. Ja, löprunda. På kvällen. Mm. Målbergare från Treansvikt. Nej. Behöver man inte heller, löprunda är bättre. Ja. Jag tänkte, vad dum jag tänkte. Ska någon springa bredvid med högtalare? Men man kan ha luren också. Det skulle vara lite kul i och för sig. Det kommer snart vattentäta, vet du. Pluggar. Ja. Det kommer ju vara mäktigt det. Tänk att du ska ha Sommarland och åka Big Drop med någonting i öronen. Vad skulle ni välja då? Om ni fick åka den extrema vattenrutschkanan med valfritt soundtrack. Oj, ja. Balaton med Erik Pryd kanske? Ja, det är bra. Den är ju dock, den växer ju på sig och den här är ju så snabb, den här. Exakt. Ja. California Sun med Ramones hade nog jag haft. Eller känns mer explosiv. Nej, jag vet inte. Du ska inte bada eller du är sjuk. Ja, jag är i badkrukan. Så. Ja, men vad ska vi göra? Ska vi prata lite Pryda? Mm. Lyssnar vi på i bakgrunden. Mm. Vi var ju inne och rörde på Ibiza och Swedish House Mafia. Vad är din relation till Erik Prytz? Alltså, som för många andra så började du med Call on Me faktiskt. Ja, det ska jag vara ärlig och erkänna. Och sen så när han drog igång sitt Pryda alias, och då, han gjorde så extremt mycket musik. Det finns ju hur mycket låtar som helst. Och just den här låten hörde jag för första gången i Åhléns parkeringshus på en fikomodevisning. Mm. På min 18-årsdag. Jag kommer inte så vilket år det var. Men det var Malin Hedman som spelade i alla fall till modevisningen. Och då var det strobb, det var rök. Det var riktigt, riktigt coolt. Snackar vi 2011? 2012? Jag vet, 2009 kanske. Ännu tidigare. Ja. Men var du, när det kanske var för ung, när Pryd spelade på det som är Olivia nu, vad heter det då? BCK? Jag såg det, men jag visste inte riktigt vem det var då. Nej, det var innan, ja, innan Call on Me. Ja. Nu tror jag knappt så vi visste vem det var då också. Han var duktig producent bara. Ja. Men han har ju gjort, och nu håller han på att revolutionera. Det är skönt att han är konstant relevant. Precis. För musiken tycker jag, det är för mig personligen att jag har lite
tappa den här. Som sagt, han, det klickar inte riktigt för mig längre, hans låtar lika mycket. Nej. Jag gillade ju vad ska jag säga? Vad är det? Vad heter det? Fortet-remixen på Opus. Den har inte jag hört. Är det Prytz där? Eller är jag ute och tänker helt fel nu? Nej, men det var väl eller var tvärtom. Nej, men det var, han har ju remixat dem. Fortet har remixat Opus. Ja, ja, precis. Och sen även Men, det jag tänkte komma till är att jag tycker verkligen det är häftigt det här. Han håller på att revolutionera visualvärlden med den här Holosware. Exakt. Galen liksom. Ja, den, alltså den har ju, alltså den, det sticker ju ut. Mm. Definitivt. Och för er som inte vet vad det är ju, ja, det är någon form av visual laser show som är som en sfär, alltså 360 grader. Ja, 3D. Ja. Hologram. Ja, man kan söka på YouTube så ser man. Det är, vare sig om man gillar liksom progressive house eller inte, så kan man imponeras över teknik. Men det blir en till dimension liksom. Det här är ju ett klassiskt liksom, det är ju en liksom golden age av pryda lite. Jag sitter och tittar där. Det är när estetiken på skivorna var i en färg och så var det liksom en hexagon i mitten, va? Center label. Ja, det kanske stämmer. Ja, de här finns ju i Europa och Remember är orange, Europa är blåa och vad heter det, för F12 är rosa. Alltså det är en serie släpp man gjorde som Armed och Rymd kom också i. Men vad det här grön, Balaton. Murangi, A-sidan. Murangi var ju riktigt grovt uttag. Det här är ju hifi det här. We'll be right back.
man, brukar du spela pryda ute? Nu på slutet har det varit väldigt mycket Opus. Opus fick ju någon sorts kommersiell fästning där. Så den här spelar mycket. Men är det Fortet-remixen eller vanliga då? Det är den vanliga. Så får man cuea den ganska långt in, för det är typ 3,5 minut intro i den. Ja, där gäller det inte att göra snabba mixar. Eller nej. Får man göra lite edits på den. Exakt. Det finns väl någon klipp, var det något år sedan det kom, med, vad heter han, Maceo Plex, spanska tech house DJ, spelade den på någon klubb på Ibiza när folk verkligen inte fattar vad de ska göra, för han spelar den i full, alltså hela i början där, ja, med bara ding, ding, ding. Ja, men jag tror att han spelade den för att Fortet-remixen är väldigt lik, men där är liksom break typ 3 minuter långt. Okay. Så att det liksom, alltså det är ett evigt dropp, och sen när den kommer tillbaka så är det nästan bara en kick. Mm. Vi spelade den en gång på panelen också för några år sedan, när den, och det var också liksom så här, den är, kräver så enormt mycket, den är väldigt effektfull, men det kräver sina visuals och sitt mode. Exakt. För att liksom behålla intresse uppe, istället för att det bara blir det är liksom en peak-låt det där. Så jag som spelar på kommersiella ställen, jag kan ju bara spela build-upen i typ 30-40 sekunder och sen så spelar låten i kanske max 2 minuter, för den har en förmåga att tyvärr få folk uttråkade. Mm. Den kommersiella publiken pratar jag om nu. Och då går de ju, såklart. Vad gillar kommersiella publiken mest? Just nu är det ju en extrem våg av hiphop. Framförallt svensk hiphop. Den gör ju, alltså hiphopen gör ju nu vad housen gjorde 2013. Så ja, just nu är det väldigt mycket hiphop. Mm. Men hiphopen nu är ju också väldigt poppig. Den är ju ganska lätt att ta till sig, eller? I refräng, alltså rent formmässigt, att det är mycket värst refräng, liksom. Ja, det skulle jag nog också vilja säga. Mm. Men den svenska hiphopen är ju inte så, alltså, ja, kanske. Den är väldigt tuff, den svenska hiphopen. Hur känner man, alltså hur dansar folk till det? Är det mer liksom hoppa punkigt, liksom? Nej, det är inte, alltså nej, inte hoppigt, utan det är, de står ju liksom och, ska säga, gungar mer. Ja. Men det gillar jag, tycker den, hellre en bra mode och stå och gunga än händer i luften. Mm. Men kör ett set liksom, river av 5-6 svenska hiphop-låtar och sen går liksom med till klubbigare sound, eller mixar du väldigt liksom varannan? Det är från gång till gång liksom. Man vet ju inte, ibland så kan jag medvetet hålla i en genre länge, just för att jag kanske behöver planera i huvudet vad jag ska ta vägen någonstans. Så det går inte att säga, utan det är helt från spelning till spelning. Men tycker du det är lika roligt att mixa hiphop? Jag tycker det är klubbigare. Utan att låta kaxig så är det ganska enkelt att mixa house. Mm. Det är därför det är roligare att spela hiphop. Där du kan, alltså det finns ju någonting som heter wordplay, där du kan loopa ord och lägga in ord från en annan låt. Liksom och sådär. Så att det går att trixa mycket mer med hiphop än med house. Mm. Jo, men så är det. Housen är ju väldigt förutsägbar i rytmstruktur. Och sen ligger all musik ganska nära varandra i BPM. Mm. Eller det går ju liksom så här, här var det 120 och så var den här 128. So what? Liksom. Mm. Hiphop är ju lite mer, här har vi en på 82 BPM och sen har vi en som är på 105. Mm. Den är lite svårare utan att fucka upp vocalen och folks... Precis. Jag har ju tyvärr en tendens att spela hiphop-låtar väldigt snabbt. Jag pitchar plus 10 på allt nästan. I alla fall om den går 90, då jag trycker upp den till 100. Är det någon som reagerar och blir liksom sur, eller? Alltså den som är liksom hardcore hiphop-fan, den kanske reagerar. Men den publiken jag har på dansgolvet, alltså 96% tror jag uppskattar istället. Mm. Att, alltså undermedvetet. Att i alla fall tonhöjden ligger kvar. Så att det, exakt, det kör ju måste. Kalanka. Nej, exakt. Men det jag tänkte på, för du, hur är det, du har varit resident DJ på senare år, eller i Gävle, Örebro och Stockholm du har rullat. Inte i Stockholm, men Uppsala har jag spelat. Uh-huh. Ja. Här i Gävle har det varit liksom allt ifrån, ja men du vet, Heartbreak när det fanns. Mm. Sen var jag på Hang Loose Bar när det låg på Nygatan. Sen så hoppade jag tillbaka till dåvarande Slick City. Sen så slutade jag det där 2015.
Och då började jag spela på barer, typ Nästet och sådär här i Gävle. Och sen så drog jag ut och spela, helt enkelt, ut i landet. För du, men du har inget så här vardagsjobb, utan det är... Nej, jag har levt på det sedan jag gick ut gymnasiet. Och hur många spelningar är det per vecka? Är det... 2-3 skulle jag säga. Mer 2 än 3. Men på sommaren så är det, kan det vara en 4-5 stycken. Liksom. Absolut. Känner du någon skillnad om man jämför Uppsala, Örebro, Gävle? Är det någon skillnad på liksom... Nu kanske du spelar på olika ställen, men märker du någon skillnad i vad som funkar eller inte? Nej, alltså alla de tre städerna är ju oftast hiphopstäder. Alltså det är hiphopen som går hem 9 gånger av 10. Mm. Så det är... Musikmässigt är det samma sak. Mm. Och Stockholm, har du spelat något där återkommande? Jag har spelat lite grann, men där är hiphop, men det kanske inte är den här gamla Destiny's Child hiphopen, utan det är mer Tyga, Drake och sådana grejer. Här i Gävle är det, alltså jag får mer respons till gammal hiphop än till den här nya hiphopen. Vad gillar du, för om man ska prata, nu är det här en podcast om elektronisk musik and beyond och även liksom ambient och så, men snabb fråga bara, vad gillar du med dina favorit hiphop-artister? Ivy, och så kanske, alltså jag gillar Naughty by Nature, typ sånt. Fett. Men nu, vi ska ju prata om din kommande klubb också, men jag vill beröra det lite att du har gått ut på sociala medier och liksom just det här att spela 4-5 gånger i veckan. Mm. Att det tär lite. Och hur liksom, för hur länge är det du har haft så mycket tät, alltså som sagt, sen du gick ut i gymnasiet, det är 10 år liksom. Ja, precis. Hur balanserar man det med en vardag egentligen? Du vet, jag har ju klarat att jag har inte druckit någonting när jag spelat fram till för kanske 3-4 år sedan. Och du är ju ledig när alla andra jobbar. Och du jobbar när alla andra är lediga. Och jag vill ju festa med mina polare. Så det blir att jag festar på jobbet liksom. Så ja, det är ju, det är svårt att se det som ett jobb när du väl står där, för mig. Men var det någon specifik trigger som gjorde att du liksom blom, eller var det att du började, vad ska jag säga, festa på jobbet? Nej, jag vet inte riktigt varför. Jag tror jag hade någon spelning, du vet, för kanske 4-5 år sedan, när man tar åt sig vad folk säger. Och ni vet hur det är. Någon kan säga någonting och sen så sitter det där i skallen. Och så jag tror att det har att göra med prestationsångest. Alltså att jag behöver dricka lite grann. Att det dämpar, liksom, det lägger en liten matta på det. Liksom. Ja, precis. Men kände du att du... Tyckte du att du presterade bättre när det var lite mer party själv? Eller ja, liksom jag tycker det. Ja. Och jag vet många som säger att jag är bättre när jag dricker, så att jag vågar mer. Liksom. Jag vågar sätta de där looparna, jag vågar leka mer. Ta mer risker. Ja, men det tror jag är ganska vanligt, att man blir mer risktagande. För det vet jag själv. Nu spelar inte jag samma, liksom, i allt samma utsträckning. Men jag liksom har ju två, antingen när man är ute på... Och gör kanske ett event eller man är ute och kör ett bröllop eller någonting. Då brukar jag alltid åka bil och då är det liksom strictly professional. Men sen om man spelar en bar och så kommer ens polare och så vill man dricka några bärs med polarna. Och så vill man bli lite flippig, du vet. Och gör, alltså, förstår det är farligt det där med flippig. Ja, jo, men du vet, det kan bli magiskt och det kan bli också ganska navelskådande. Att man tycker man själv är så jävla... Liksom, fan vad jävla bold jag är som kan stå här och dricka Heineken. Exakt. Och göra oväntade mixar. Precis. Det blir alltid någon Jocke Boberg mashup som dyker in. Men vad heter det? Och sen, för du gick ut och då blev det liksom cold. För var det så att du liksom nästan drack varje gig och sen har du gått cold turkey, eller hur har... Alltså, anledningen till att jag gick ut med det från första början, det var för att jag tycker att hela branschen är så himla... Den är så ytlig liksom. Alltså, du vet, man ska vara cool, stenhård liksom. Och så tänkte jag att men nu har jag det här problemet. Och jag vet att det finns fler som har problemet också. Men de kanske inte, de pratar inte om det. Så då tänkte jag att nu ska jag försöka förändra någonting. Och så la jag upp det bara. Skrev som det var, helt ärligt. Rakt från hjärtat. Jag tyckte det var jättestarkt och bra gjort. Och jag märkte ju, alltså, de dagarna efter det så började andra DJs också prata om sina
det blev lite mer jordnära, såg jag på vissa sociala medier. För att, ja. Jo, men det blir ju liksom, det är ju ganska naturligt att man är i ett sånt himla, vad ska jag säga, uppskruvat, en energiskt miljö. Så om man tycker om liksom att släppa loss, så är det ju, det är väldigt lätt miljö och liksom, och framförallt då om man har det som heltidsyrke. Exakt, som du har, det är då det blir, eller så, jag spelar skivor en gång i månaden och så dricker jag 6 stycken öl när jag gör det. Ja, det är ett icke-problem egentligen. Jag fick ju någon sorts uppvaknande 2017. Så hade jag en månad när jag bokade, du vet, jag planerade väldigt dåligt. Och så hade jag då en agentur som skötte mina bokningar. Och då var det liksom 30 spelningar på 30 dagar, du vet, Smögen, du vet, överallt. Och då blev det ju så att jag fick en, alltså när jag kom hem då efter den 13:e spelningen, då rasade jag bara ihop och så var det 42 grader feber i några dagar. Min kropp alltså ifrån. Och då började jag ta det lite lugnare. Men sen så halkade jag in i det igen. Av någon anledning. Jag kan inte säga vad som hände, men jag gjorde det. Och nu på sommaren då, så blir det väldigt mycket spelningar. Onsdag, torsdag, fredag, lördag. Onsdag, torsdag, fredag, lördag. Och jag menar, det behöver inte vara att du tokkrökar. Men det tar ju på att dricka. Utan att man, alltså, undermedvetet, ja, sen märker du liksom på söndagen när du har druckit 3-4 drinkar varje kväll, då känner du av det på söndagen. För man är inte liksom 18 längre. Jo, men jag tänker att även när man är, om man skulle vara renlevnads liksom totalt, man doing yoga och liksom dricker kombucha, that's it, och liksom springer väldigt mycket, så tror jag att man är uppe sent på kvällen. Du spelar oftast main-klubbar, vilket gör att de stänger ju ofta senare. Och då kan jag tänka mig att när man väl kommer hem, stått i en väldigt liksom väldigt, väldigt intensiv miljö, att det är svårt att ja, men det kan varva ner helt enkelt. Så att jag tror att liksom, om man då spelar så intensivt och har den sömnrytmen och så lägger man alkohol på det, att det är en extremt liksom slitig vardag liksom man får till slut. Definitivt, det tror jag. Men då är det ju också bra, vi kan ju, för att du har ju gått ut och nu startar du en klubb, det nämnde vi i början. Är det en liksom i linje också att liksom gå lite ifrån det här intensiva giggandet men ändå vara kvar i samma, verka inom samma sfär? Exakt, jag vill ju fortfarande vara i nattklubbsbranschen, men jag vill bort ifrån DJ-andet. Jag kommer fortfarande att spela, det kommer jag göra. Jag skulle ljuga, om jag säger att jag ska sluta, då jag vet exakt hur det kommer bli. Om 2 månader kommer jag stå där igen. Ja, men säg inte att du ska sluta då. Nej. Jag ska inte sluta spela, men jag ska ta ett kliv bort ifrån det. Bara försöka hitta tillbaka till den glädjen igen. Men det, tänkte, alltså, att spela så där mycket under så många år, att behålla den där glädjen och energin är imponerande. Även om det kanske energin har, jag vet, om det har dalat, men ändå står där och levererar. Ja, men precis. Det har ju dalat. Jag har en väldigt, vad ska jag säga, respekt för yrket, liksom en yrkesstolthet. Där jag vet att jag kan inte gå dit för att tjäna pengar. Alltså, du vet, bara för pengarna. Då blir det, då tappar man det konstnärliga i det. Att liksom, du vet, musikälskandet. Och det är det jag vill hitta tillbaka till. Jag vill känna det här, du vet, pirret när du hittar en ny låt och bara den här ska jag droppa peak time. För det gör jag inte nu. Men jag vill känna det. Och jag vet att jag kommer känna det bara att ta ett break. Liksom. Men det ska du ta åter, tycker jag. För att det är väl att jag, nu är man ju äldre, man springer inte lika mycket ute på klubbar, men jag tycker ändå att man ser en röd tråd någonstans där, att de ställena du har varit i Gävle är i regel mycket folk. Och det ska du ta åt det, att du har liksom levererat ett main-golv med liksom ett modernt main-golv för en bred publik väldigt länge. Tack så mycket. Och då kommer vi till musiken på Vo, för så säger man, Vo Social Club. Man säger bara Vo, man behöver Vo. Inte säga Social Club. Ja, Vo, säger man. Vo. V-O-U. Ja. Vo Social Club på Instagram då. Exakt. Ja, om du vill följa. Exakt så. Men vilka, då är alltså inte du resident DJ där? Nej, jag har tagit in 2 vänner. Men de är inte där enbart för att de är mina vänner, utan det är för att jag tycker att de är väldigt duktiga kommersiella DJ. Så det är ju Robbie Woods som han heter, och Mukonda, Herman Mukonda. Så det är de som kommer styra skeppet. Och de kör, hur har ni öppet? Fredag-lördag? Fredag-lördag har vi öppet. Och så kommer vi även öppet mot röd dag då, när det vankas utgång.
Och det är till tre. Till 0300. Ja, 22 eller 23. 23 till 03. Det är en renodlad nattklubb i precis. Lilla formatet. Med lilla att det inte är jättemånga som ryms där. Nej, där det blir familjärt. Stämmer. Är det 150 eller är det mer kanske? Om det måste vara 300. Där. Ja, det är 300. Men liksom, då går det ju inte att gå. Då går det varken att gå eller andas. Men det är väl perfekt det. Ändå. Att det är tjockt när det är 300. Ja, jag tror att nattklubbsbranschen nu är där någonstans. Att folk, hur den är, alltså folk går inte ut i den utsträckningen längre. Och det är därför jag vill vara... Alltså det finns ingen lokal i stan jag hellre skulle vilja göra nattklubb i än den vi är i nu. Mm. Det, för de som har koll i Gävle så är det, tidigare så var det Five nattklubb. Precis. Och de riktigt gamla lyssnarna känner väl igen det som... Phoenix, eller? Exakt. Du sitter ju med en jävla dubbtröja. De var ju också under en lång flera säsonger där. Ja, precis. Vi har ju även haft klubbkontrast har ju varit här gäster. Alltså Acke Holmqvist, ena halvan av Monotic. De har ju även huserat där. Klubb Lamour var där också. Lamour har varit där också. Klassisk lokal. Men det är en bra klubblokal. Exakt. Är en, ser man en hel revamp och en remodel och en remake och liksom nya tapeter, nya bord, nya stolar? Eller är det, liksom... det är uppfräschat och det är lite ombyggnation. Ja. Men det är inte en total ombyggnation. UF, uppfräschat. Exakt. är det liksom massa ny skärm och sånt där? Nej. Ska vara hemligt också. Vi kan säga det till er lyssnare att det är ju alltså på lördag nu, va? Om man lyssnar. Ja, nu på lördag. Ja. 7. Och då, precis, det är lördag premiär, så till fredag. Och vem är det som spelar på lördag? Det är Robert. Han känner man också igen från... Ni var resident samtidigt på Slick City. Numera Echo, va? Exakt, och även på Olivia också, va? Bra klar. Ja. Mm. Och er känner man igen lite som, vad ska jag säga, radarpar. Ja. Kan man säga så? Ja, det är han och jag. Har ni spelat back-to-back någon gång? Det har vi gjort. Två eller tre gånger med blandat resultat. Mm. Gillar du att spela back-to-back? Nej. Nej, jag gör inte det. För att det... Alltså det beror på, ett bargig, absolut. Mm. För där kan man ta det lugnt. Mm. Men ska man spela, alltså Robert spelar ju också väldigt snabbt till exempel. Mm. Så det... ibland kan det krocka för att en kanske känner att nu... ska vi gå ner i tempo och så kliver jag på och så vi ska upp i tempo och då hamnar man i mellanmjölken där någonstans och det är inte så. Jag kan tänka mig det att när man spelar den typen av DJs ni är måste vara väldigt svårt att spela back to back med någon annan, för man har säkert sina rutiner och sina liksom utstakade exakt, snitslad precis. Bana och så kommer någon och liksom rycker. Ja, det vill man ju inte. Vi ska lyssna på en låt som du har tagit med som är lite mer, det är lite progressive det här. Vi ska prata lite mer, vi ska prata lite allmänt jävla, ja men lite allmänna tips och prata lite mer om klubben efter den här låten.
var lite så här main room progget det här. Ja, precis. Perfekt warm-up låt skulle jag vilja säga. Och det här kan jag tänka mig, det här kan man ju skicka på liksom en hiphop a cappella på om man är lite järv. Kan man göra det? Ja, alltså det beror ju Twista på. Twista ligger och studsar på den här, det kan man ju tänka sig. Ja, kanske. Ja. Snyggt, det är lite så filterisk och sampel snyggt fast det är progg-tappning. Ja. Jag vet inte, Össe som har gjort låten han skulle kan, jag vet inte riktigt, han släpper inte några grejer nu va? Det var länge sedan jag hörde hans namn. Mm. Han var ju otroligt. Han släppte hur mycket som helst där några år. Ja, han var ju på, senast jag såg han var på Club Kompass. Exakt. Ja, första bokningen på Club Kompass var det. Ja, var det? Ja. Han var där två gånger kanske då? Ja, han var där första gången. Johan Malmström gjorde flyer som är ett hårigt mansbröst med en tatuering mitt mellan brösten. Okej. Okay. Det var första, jag tror att det var första Club Kompass. Mm. Och sen så var, vad heter det, Tennis Hero. Alltså ena halvan av Dorisburg var warm-up först och stod i den här lounge-arean. Ah, okej. Okay. Jag tror nästan det. Eller om Dada Life var första gången. Öskar kan vara ja, andra ja, gången. Dada Life och Tennis Hero var först. Mm. Och sen så var Öskar kan andra gången. Det var då Kei Mohebi, återigen. Stor nyckel till bokningarna på den klubben. Mm. Då Öskar skulle bjuda på shots och vi körde ljuset där, vi körde bil och grejer. Och jag tänkte, fan, hur ska det här gå till då? Ja, vi bjuder ju på shots. Men då min kompis Simon hade några riktigt partytrick som man skålar och dricker fast man inte dricker. Det är ingen som märker. Man liksom, du öppnar inte munnen, du bara för mot munnen. Utan jaha, man liksom häller en shot. Jag kan tänka mig du som har ett väldigt tätt skägg. Att du liksom kan, den kan ligga där ett tag. Ja, det är som liksom. Och så ställer man ner. Ja. Liksom. Det blir som en sån här peninsula, en halvö. Liksom. Att det är ett vattendrag och sen så liksom ebb- och flodkänsla. Det tätar igen. Mm. Och där ligger den kvar. Mm. Liksom under Slimviks haka. Är det liksom en tvåa gajol du har där under hakan i skägget? Eller är du bara glad att se mig? Så att säga, om du förstår vad jag menar. Precis så. Ja. Precis. Ja. Ja. Men stand-up comedy kommer ni inte ha på Vo? Nej, inte som det ser ut nu. Nej. Det finns det andra som gör bättre. Ja. En oss också faktiskt. Vad heter det? Apropå Vo, vi fick ju lite inside information alldeles nyss här. Vår gode vän Rolf som vi delar lokal med kom in och sa att det fanns en acid-klubb på gamla Phoenix. 1900, vad sa han? 88-89. Oj, ja, det var länge sedan. Åkte den in från Sandviken, citattecken. Mm. Och så blev han kompis med dem sen, sa han också. Nu har han gått här. Han vill inte, ja, men det är info. Och sen så är även Bling Bling, 2002 kanske, hiphopklubb, renålat jävligt mycket Beatnuts och Seabacco med, vad heter det, Mr. Beatnuts och Method Man Remix. Riktig jävla hit, snurrar där varje gång. Men som sagt, det blir fredag-lördag. Jajamän. Och hur är liksom första planen för att få liksom ta dit crowden då? Skulle jag avslöja det så skulle det skulle inte vara bra om jag avslöjade det. Nej, kanske inte. Nej. Så det är tänker jag inte berätta. Nej, det finns en plan, det kan jag säga. Men den blir ju inte jättelätt att sjösätta. Nej. För det är ju stenhård konkurrens i stan. Det är det verkligen. Mycket nattklubbar för med tanke på hur förhållandevis, som du sa också, att trenden är att det är färre och färre som går ut på nattklubb. Många fastnar på barer och går hem. Exakt. Så att, ja, hur många är det nu? Det finns, det är väl en 5-6 stycken som kör kommersiellt, alltså kommersiell dansmusik. Mm. Ja, så det finns mycket att kriga med. Mm. Men ni är ju det som talar för er, och nu är inte jag liksom fjäskpelle bara för att du är här, men det är ju det att ni är ju det gänget som har mest erfarenhet av att sätta musiken. Exakt, ja. Så det är ju en, alltså just dansgolvsdelen är väl min styrka. Mm. Jag kommer från nöjessidan och inte serveringssidan. Så det är väl det vi måste utnyttja. Kommer ni jobba med externa bokningar på sikt? Inte till en början. Alltså, menar du så här artister? Ja, DJs. Ja, yes, DJs kommer vi ha. Ja. Men lokalen som det ser ut just nu är inte byggd för artister. För att jag tror att, alltså som jag har sagt i diverse intervjuer så har vi, alltså det skulle inte vara rättvist att sätta en artistbokning av större kaliber hos oss eftersom klubben är så liten. Mm.
Så. Men tänker du även artister som, alltså större DJ-namn? Eller tänker du mer live-artister som... Alltså DJs, absolut. Men vi kan inte ta in stora akter. Det skulle inte... Men om Prydz har en liten Sverige-turné på gång och hade ledigt datum och kan komma förbi, då är DJ-båset öppet. Absolut, han får komma in i gästa om han vill. Men det är väl också till rätt, liksom, om man får rätt datum och prispeng på. Nu har ju väl DJs också skjutit höjden i bokning. Men jag tänker, du nämner Kompass. För att alltså, det var typ, alltså, om man skulle snitta de kvällarna så var det 300 per gång. Sen liksom med nostalgisk skimmer så liksom målar man upp att det var Mayhem, men det typ... Det var onsdagar också. Ja, men det var, ja, i och för sig. Men det var typ 300 i snitt. Det var ju någon gång det kanske var 600. Men det var några gånger det var 200 också. Men det beror ju på också. Det beror ju på vad ni har för profil, som du säger. Det blir ju konstigt. Alltså Calvin Harris känns ju liksom pengar i sjön. Ja, exakt. Det får man inte igen, den investeringen. Nej. Men hur gör man då? Vo Social Club ska man följa på Instagram. Precis. Giovanni. Exakt. Eller The Real GVNI. The Real GVNI på Instagram. Sen så kan man gå in på Spotify. Giovanni, den finns ju också, som man kan klicka sig vidare i playlisten. Vo på Facebook. Exakt. Finns exakt. Också. Och du, vi nämnde där liksom... intervjuer också. Det blev ju en lite konstig intervju tidigare. Exakt. Nu om känns... min mamma lyssnar på det här nu så håller hon andan, så tänker jag inget dumt. Nej. Men känner du att du har fått liksom att vi har fokat på rätt värden nu? Ja. Ja. Absolut. Det känns super. Mm. Sen så Rubiksitter, det är ju också liksom vi står ju mitt emellan. Det är våran kära podcastvän och liksom disco eller Italo-konnoisseur som ville få en spin på klicken. Exakt, det måste man verkligen respektera. Ja. De har ju ett jobb att göra. Ja, vill han få spin på klicken så gör han det. Sen, det är bra att du kan, det är lite mindre skala det här. Men jag vill bidra till det jag kan bidra till, så att det var nice. Apropå lokala nöjesnyheter så ska vi ha ett litet svep. Den där har han gjort på tåg. Splice. Den där hittar du på Splice. Den där, vad heter det? Jag ska ladda upp den där. Vad händer i, vad heter det, länet med omnejd, bortsett från Vo Social Club? Vad håller Mori Pipe till? Ja, vi har idag, när vi spelar in det här, så släpper vi en Caterfly-remix på Axel E. Jag känner rösten bara dala här. Men det är ju, det kommer en ny remix var tredje vecka på Axel E. Det är 9 remixar totalt sett. Och nästa, om 3 veckor, så kommer 1.31 med den här deep dub techno remix också. Annars så har vi 2 av de största bästsäljande artisterna på L'Amour kommer med album bara 2 i höst, och det är ju Motormännen, deras samhällsinformation, som släpps den 25 oktober. Den första gången vi säger det, men det är officiellt 25 oktober. Och sen så kommer även Bottenviken Silverkyrka med en 303-enigheten som släpps på kassett och digitalt. En supermaxad kassett med alla deras tidigare EPs och några nya låtar också. Men du, apropå det, någon berättade för mig att på Olivias kunde man höra Carolas hit i en Bottenviken Silverkyrka remix på dansgolvet. Jajamensan. Är det du, säg som är ansvarig? Ja. Jag brukar också spela den, men jag vet att... Vem har läkt? Nej. En rip. Jag tycker att den låten är bra faktiskt. Ja, men är det någon som har rippa? Ja, för den finns ju bara på YouTube. Men jag hör den ganska ofta. Jag hör den mycket i Uppsala också. Ja, men jag hör den mer och mer. Jag har till och med hört kassett-DJ som har rippat eller kört över på kassett och sådär. Det är ju kanske läge att ringa Carola. Ska vi göra en officiell release? Den är ju väldigt hittig. Jag brukar spela den. Men jag har ju HQ-filen som jag har fått av dig. Men den är ju... Nej, det fick jag inte säga. Nej, men den är ju tacksam. Crossover liksom, i sin bästa form liksom, och partyhöjare. Varför har den låten... Alltså, de spelar ju den på stora nattklubbar. Alltså, du vet, de kan gå från house till just den här Carola-låten. Och varför har den kommit alltså igen nu?
Det är ju de, du vet ju backstoryn, det är du som släpper dem. När gjorde de, vad heter det, editen från början? Det är väl 2-3 år sedan. På YouTube så står det bara Acid Edit. Där okay. står det inte att det är de som har gjort den. Men sen, den har liksom, ja, viralt. Jag vet, är det Hymn eller Gaffa har skrivit om remixen. Ja, ja, precis. Men det var ju också för 2 år sedan, så den har liksom... Själv, den har blivit viral nu helt enkelt. Kul. Då kan jag ju flagga upp att om man gillar den typen av edit så kommer det även en annan inofficiell version av en ytterst känd låt som man kan hålla lite koll på sociala medier. Utan att försäga mig så kanske det har någonting med Avicii att göra. Okej. En cover? Så kan det vara. Mm. Men vad sa vi? Vilka datum där? Bottenviken i pipeline, Motormännen i pipeline, Pushfestival får vi lov att återkomma till, drar igång i oktober. Vad har vi mer? Vo som sagt på lördag. En livestream. En livestream med futuristerna. Ersätts med en livestream den här gången 28 september. Då ska man livestream. Hålla koll på sociala medier efter en stream. Exakt, det kommer ut ett event sen och då kommer det livestreamas en liten, ett litet axplock av live musik från Elektronika Gävle, bland annat liten releasefest blir det. Ska vi säga vad det är för releasefest? Det kan vi säga. Vi har ju flaggat upp det allt som kortast, att det kommer ett album från mig den 27. Ett debutalbum? Ja, det är väl fantastiskt. Fullängdare. Den får vi lov att återkomma till och den kommer även då tillsammans med ett annat, några andra kända fejer till podden livestreama ett gig med den och lite annan ny musik. Har du några fler releaser i pipeline, Johan? Det har jag faktiskt. Jag har inte satt datum för den, men det jag har ett gäng låtar att välja på. Men ja, jag vet inte riktigt vilken jag ska välja. Men det är singel, digital singel. Ja, det blir ett singelsläpp. Mm. Vad är det för sound? Är det lite så här? Det är det definitivt. Mm. Melodiskt och lite djupare än vad jag brukar göra. Det ser vi fram emot. Mm. Vet du vad jag tycker? Vi tackar. Vi liksom, som sagt, kul att ni lyssnar på L'Amour podcast. Hoppas att ni har det trevligt där i septembermörkret och att ni kan värmas av lite somrigt sound och härligt prat. Och som sagt, jätteviktigt att i nästa avsnitt skicka in då till via L'Amour eller oss på DM på Insta till mig, David Erik Holm, till exempel, låtar Soundcloud-länkar, för då har vi inbox special med Robin Forrest nästa gång. Så vi sitter och lyssnar på inskickat. Ja, precis. Bara demos nästa gång. Eller inskick. Inskickat demos. Det kan också vara liksom saker som är släppt. Men submissions, säger man så. Du ska få vila rösten, det behöver du verkligen. Ja, lite. Och vi tackar så mycket och hoppas. Tack så mycket. Önskar all lycka med nattklubbsatsningen. Tack så mycket. Ja, ha en trevlig liksom september. Thank you.